Ja, ska vi se här. Det här är ju då, det är 170 kilo på stången. Jag har inte tränat här underkropp. Har fått in något pass här, men egentligen ingen sammanhängande kontinuerlig träning under hela sommaren. Så det här är väl första försöket att komma tillbaka. Jag har faktiskt kört nu när jag spelar in där 4 pass enligt plan som jag ska. 3 pass i veckan. Det var 200. Jag vet inte om jag hade tumblås eller överhandsgrepp. Jag hade nog inte överhandsgrepp där. Jag tror inte det. Jag tror att greppet har blivit lite... Jag vågar nog inte testa. Även om det skulle gå dra 200 så är det nog precis... Försöka känna lite, går inte speciellt. Försöka inte tappa ryggen så jag får gå upp och känna. Jag försöker liksom... När jag ändå har varit borta så länge så försöker jag göra rätt för mig. Det blir speciellt också när man har så mycket... Jag har så mycket seminarier och man ska se till folk och göra rätt alltihopa. Så står man själv och drar som ett kastbö. Här ser vi igen, det är samma pass som jag gick på till en annan stång. För det var någon som ville ha min och kände lite. Men bara tror jag det var 3 rätt på 120 här. Så det här är alltså vecka 35 vi ser träning från. Det är alltså den veckan som är överlappad augusti-september. Här kör jag några good mornings. Lyckas väl inte hålla helt, tappa lite där i bottenryggen. Vill vara lite rakare, men det är okej. Den här stången, den är från Nordic Fighter och den är inte fantastiskt bra ifrån om vi tränar ben här, men alltså för ryggen är den fantastisk, för den sätter så sjukt mycket press på ryggen, även om man ska köra benövningar med den som liksom lite knäböjsgrejer och sånt, så tar den väldigt mycket på ryggen. Alltså bland de värsta magträningsverken jag fått var när jag gjorde 190 kilo med den i boxböj utan bälte, fy 17, och så den hade jag skulle inte bryta mig. När jag bryter upp det, då får jag inte samma träningsverk, men jag höll position, höll mig upprätt, fy 17 var det satte sig. Här är lite utfall till platå. Det här är någonting som när jag inte har ont i höften är fantastiskt bra för mig. Det är jättebra träning. Jag får i regel inte ont av det här om jag inte liksom tvingar på med annan böjliknande träning. Utan utfallsteg, fantastiskt bra. Jag kan gärna göra dem lite djupare. Det här är en 8 cm djup jag har ungefär som jag går till. Min uppvärmning består, som man inte ser, det är lite typ så här, vad ska man säga, ifall man tänker huvud, axlar, knä och tå, men knä och tådelen lite långsamt och sen utfallsteg också, ibland till platå eller bara plant. Det är det jag gör för att jag kommer igång med passet. Och jag har filmat här nu ganska mycket som man ska se. Det här är ett helt sätt. Jag gör väl 20 reps eller vad säger jag, 10 reps på varje ben tror jag. Som sagt, träningsjournal kan ni läsa allting i. Hittar ni länk i profilen, då liksom finns varje pass. Sen kör jag mage, jag tror det är det sista övningen. Jag ser ju lite nallepuig ut. Något jag försöker, även om man inte ser det här, så försöker jag ha helt raka ben. Jag verkligen trycker tårna liksom mot höften för att ha raka ben. Jag tycker det är en himla skillnad på hur det tar om man har böjda eller raka ben. Så jag vill köra liksom med, så jag flexar ju typ framsida lår nästan så det stramar i baksidan när jag har liksom fötterna upp i luften, även om det inte syns. Där ser det ut som, där får jag upp tårna igen lite, tappa fokus på det. Jag tycker det är en jätteskillnad. Jag kan inte förklara varför, hur. Det finns säkert någon som säger att det inte är som jag vet att det här är. För mig så blir det jättestor skillnad. Här är vi på andra passet då. Det här är en torsdag. 150 kilo. Försöker. Bra. Bra, nu filmar inte profiler. Vi kommer få se mycket i profil också. Jag tror jag gör 3 set 5er här på 150. Försöker hitta rätt position, hitta och dra. Det är ju att för mig höften sticker lite för tidigt och jag tappar överkroppen. Egentligen tappar jag liksom hela ryggen, men primärt så är det ju det. Det man ser är att jag tappar överkroppen, att skuldran glider isär och jag liksom krummar bröstryggen. Men mycket, så jag försöker dra långsamt, dra inte med full fart, utan försöker dra långsamt för att känna när jag tappar kontrollen, att parera. Det tycker jag är liksom ett av de bästa knepen när man ska liksom lära sig lyfta ordentligt och lyfta korrekt, att lyfta långsamt, för då känner man när skiten händer. Utan drar man bara fort och drar man sig igenom och så förstår man liksom inte vad som, utan långsamma lyft oavsett vad det är för övning egentligen. Här ser vi då höften, det är ju inte någon katastrof, men vi ser att höften vill iväg lite tidigare. Det är lite bättre där kanske. Så det var bra. Det där skulle jag säga var ett felfritt lyft till och med. Ska vi se, det typ så där, kanske den där var sämre. Typ det där första, jag har ju bara 70 kilo på höften som jag ska visa mig, men då ser det ju bra ut. Här brottar jag mig under en skivstång och det här är första gången jag kan stå med en rak
har en rak rygg på stången sen januari efter min bristning i supraspinatus. Så det är ganska skönt att jag kan ha en rak. Så jag måste hålla sådär brett. Det gör jag normalt sett inte de gångerna jag försöker mig på knäböj. Det ska jag också, alltså det här är ju jättedumt egentligen. Men jag har kört nu knäböj då vecka 35 som vi ser. Sen även vecka 36 som det är nu. Jag känner inget av det än så länge. Men jag är försiktig, jag är väldigt försiktig. Den knäböjen jag körde det här passet, det är allt vi ser här. För jag gjorde 8 reps på stången. Sen ser vi en femma här på 60 kilo. Vad är vi uppe i då? Då är vi uppe i 13 reps. Sen är jag på 100 kilo här. Här gör jag väl en trea. Och då är vi uppe på 15 reps. 16 reps. Och sen gjorde jag även en trea på 140. Så 19 reps totalt vart det i knäböjen. Sen ingen mer böj den veckan. Gjorde väl några boxböj lätt. Men det var inget. Försöka ta det försiktigt. Det är ju som sagt, jag ska inte pyssla med knäböj. Jag kan inte låta bli. Så jag försöker lite olika. Även om det ser ut för tittarna som att jag gör samma sak hela tiden, så är det olika saker varje gång jag testar. Så vi får se. Här är good mornings i alla fall med rakstång också. Här fick jag någon kramp. Jag tror jag skulle göra fler reps. Men det har varit på 8 reps på 40 kilo. För att jag får någon kramp i axeln. Den här axeln som har varit dålig. Så jag fick gå tillbaka och gjorde ett till med 8 reps. Men det är skönt att kunna hålla i en rakstång. Jag kommer nog hålla brett ett par, tre veckor till. Sen kommer jag försöka jobba in greppet någonstans. Jag vill ligga inte bredare ut än pekfinger på ringen. Jag vet, när jag var lite mindre och lite rörligare så höll jag nyfinger på ringen. Så ja. Ska vi se. Så där, ja. Visst. Ja. Så det är liksom, försöka motionera igång allt. Och som ni ser, oj. Jag pressar liksom inte gränserna. Jag vill bara få träningsstimulans. Jag vill inte få massa träningsverk. Som sagt, det är 3 pass i veckan. Jag vill vara funktionsduglig för alla. Jag tränar inte för någonting nu så som är pangbom. Utan nu är det bänkpress-VM som gäller. Det här är bara för att hålla kroppen smärt och stark och igång. Så det gör att jag behöver inte stressa någonting heller. Jag kan ta det metodiskt och successivt. Här ser vi kanske tydligare hur jag verkligen försöker spjärna upp med tårna mot kroppen och hålla raka ben. Här ser vi också kanske att jag gör de här repetitionerna mycket bättre. Med det andra passet så jag vill bryta in kroppen lite och komma in tillbaka i rörelse. Sen gillar jag händerna under rumpan av. Jag tycker om jag liksom det får bäst balans där. Man kan väl göra det här på golvet också, men jag ligger bättre själv. Jag gjorde 2 set här. Jag tror ju att alla arbetssätt jag klassar som arbetssätt ser vi den här veckan. Nästa vecka så kommer, för de som tittar, så kommer jag ha valt ut lite mer. Men det är lite för att visa, typ som i böjen där, då vill jag ändå liksom, det är bara 19 reps totalt, 19 repetitioner rörelse knäböj. Det är repetitioner där som brukar kunna slita på mig. Det är inte vikten nödvändigtvis, utan det är inte vikten, utan det är antal repetitioner, rörelse i knäböj. Och jag har ju noggranna uppvärmningar som jag pratade om. Här ser vi sista passet för veckan, men jag ska ta det. Jag tror det var väl i början på augusti så hade jag träning. Det kom någon och ville ha teknikgenomgång. Det är något jag liksom jobbar med att göra, att folk kommer från när och fjärran till halsplatsklubb här och har teknikgenomgång med mig i lyften. Och vi går igenom och de får veta vad jag tycker de ska jobba på annat. Då visar jag knäböj, alltså en luftböj utan stång och ouppvärmd. Och jag hade ont i höften i 2 veckor. Alltså så att som att jag hade kört knäböj i 2 månader. Det var helt sjukt alltså. Ja, här ser vi på 120 kilo i alla fall. Försöker jag liksom jobba och hålla positionen rätt. Kan jag det? Ja, lite dåligt. Jag har ju så mycket fett på ländryggen. Jag är ju så fet, men så jag tror att mycket det här på ländryggen gör att även när jag sitter i botten så buktar det ut det lite. Jag tror inte att det är kurvatur av ryggen, utan jag tror bara att jag är fet. 200 kilo, det här ser vi 220. Och lyckas hålla ganska bra på 220 ändå, tycker jag. Här ser vi boxböj och här var jag ganska trött i utsidan av höften, gluteus medius. På min höger sida. Det är också min svaga sida. Där skjuter knät gärna in. Färdas inåt. Så där måste jag jobba på att pressa ut och hålla ut det mera. Så jag är lite svag där. Så jag körde bara på stången. Lite grundare boxböj på stången. För att aktivera
gluteus medius, den har väl blivit lite svag och stel. Det har varit 3-10 där tror jag. Här ser vi utfallsteg. Här gjorde jag nog bara ett set med safety squat på den. Jag kan inte hålla, måste ju hålla maxbrett på en vanlig stång, så jag valde safety squat på den här för att skönast. Har en platå, det där 8 cm. Här ser vi när jag är nere i djupt eller i botten där, då har jag höften ungefär parallellt, strax över, strax under. Var det är en godkänd knäböj. Och det vill jag ha, så jag kommer jobba mycket 8 cm och sen ibland är jag uppe på 13, men kommer nog behålla mig på 8 och försöka bryta så lite som möjligt nu. Och vi får se alla repetitioner här. Det är 20 reps till 10 på varje ben. Det tar ju tid. De här enbens, enarmsgrejerna, de tar ju sån himla tid. Så det gör ju att man blir sömnig och bara titta på det. Det är som hantelod, jättebra övning, men det tar ju himla tid. Och så är man trött och ska man köra nästa arm. Och jag gillar ju när man kan få liksom få båda lämmarna gjorda samtidigt, men utfallstegen som fantastisk övning. Och sen där såg man att jag lutar fram för mycket. Jag vill hålla mig upprätt, jag vill hålla mig hålla en liksom central tyngdpunkt. Det är ofta rörligheten som begränsar. Wow, I see good mornings också. Det här är första setet av 2, tror jag, 10 på 50. Andra setet har jag inte filmat, men jag tror att jag har lite bättre position där jag bryter in mig lite här, liksom kommer in i rörelsen och rörligheten, så det kommer att se bättre ut ju mer och mer in i träningen vi kommer. Men också det här tar på ländryggen, och ländryggen är jag väldigt svag i. Så ja, jag kommer nog behöva ha upp den där, nog den svagaste länken i min marklyft just nu faktiskt. Jag tycker det är bra god morgon. Visst tappar ryggen lite, men annars så tycker jag att det inte är så mycket att klaga på. Och här ser vi benlyften. Jag tror fortfarande att jag jobbar med 2 set 20. Kommer stegra upp det. Sen också, jag tycker benlyft är en fantastiskt bra övning. Jag har fått kritik, någon tycker jag, men inte, den tar inte. Men jag vet, vi hade landslaget i bänkpress styrkelyft hade läger på Bosön. När vi körde brutalbänken så var jag faktiskt, av killarna ska sägas, så gjorde jag flest reps av alla killar som närvarade. Nu kommer jag inte ihåg, men jag lyckades ju reppa av några i alla fall. Och brutalbänk är ju något jag inte tränar alls. Så jag tror att det, liksom, gör man den ordentligt och verkligen får som jag försöker beskriva övningen, så tror jag att det kan bli bra. Det var det. För nu så kommer en uppdatering nästa vecka för vecka 36 underkroppsträning.